Hej och hjärtligt välkomna, Peter Essa här, och jag står framför Teslas servicecenter i Malmö. Det var här som vi också tidigare hämtade våra Tesla-bilar, men nu är det alltså service och även kolla på nya Tesla-bilar om vi inte redan har en. Imorgon, fredag den 27 oktober, så drar IF Metalls strejk igång här. Tesla vägrar ju nämligen att skriva kollektivavtal, och det är i detta som konflikten ligger. Och anledningen att det är IF Metall som tar den här striden, det beror då på att det handlar om verkstaden. Det finns ju andra fackförbund som är involverade, till exempel när det kommer till tjänstemän och tjänstekvinnor så är det Unionen. När man varslar om strejk så händer en sak, och det är att fackets medlemmar helt enkelt lägger ner sitt arbete. Och när det kommer till företag som inte vill teckna kollektivavtal så är ju just varsel om strejk den första åtgärden ifrån fackförbundet. Blotta hotet om strejk kan göra att företagen, vi går med på kollektivavtalen. Det så har man ju då inte gjort här från Teslas håll, utan Tesla Sverige säger att de har inte ens behörighet att teckna sådana avtal, så det finns ingen som kan göra det. Och då är ju själva strejken då ett faktum, och det är ju nästa stridsåtgärd. Det handlar ju också om blockad då, så att man får inte göra de här arbetsuppgifterna som dessa fackliga medlemmar gör. Och det i sin tur brukar ju gå några veckor. Jag minns ju när det strejkades hos andra fackförbund och skolorna slutade städas exempelvis då. Och någonstans där så tar det ju en tid innan det blir för skitigt att vara där, och därmed får skolan stänga. Men innan dess så har man ju då förhoppningsvis haft en lösning då där arbetsmarknadens parter har kommit fram till ett avtal man är nöjd med. Och det har ju handlat om vid avtalsrörelse då, när fack och arbetsgivare ska sitta ner och bestämma liksom vilka villkor som gäller just för det skrået. Här i detta strejken handlar det ju om att Tesla vill inte ens vara med i den här avtalsrörelsen, utan de ska sätta sina egna villkor. Som Tesla menar på, som alla företag i den här situationen nästan alltid gör, att deras anställda har det bättre om de inte har ett kollektivavtal. Som om att kollektivavtalet skulle vara ett tak istället för ett golv på vilka villkor som ett företag kan erbjuda sina medarbetare. Mycket riktigt så är Tesla-communityt lite delat här då. Vissa tycker att det här är förjävligt, medan andra tycker att det är klart att kollektivavtal är någonting som är viktigt då enligt den svenska modellen. Och den svenska modellen är just huvudfokus i detta. Det är ju så här att svenska modellen är någonting som är helt unikt för oss. Och det är också en modell som har varit till gagn både för arbetsgivare och medarbetare. Det här är fakta, det är ingen värdering i det så att säga, utan vi har rekordfå konflikter på arbetsmarknaden. Vi har inte politiker som behöver stifta lagar och så här runt omkring, utan i Sverige så kommer då arbetsmarknadens parter överens i någon form av jämbördig relation mellan då arbetsgivarorganisationer och fackförbund. Och därför också så behövs det vara kollektivavtal. Och bara för att ett företag har kollektivavtal så betyder det inte att medarbetarna automatiskt blir anslutna till facket. Det är någonting vi väljer själva. Lika lite som att det måste finnas ett kollektivavtal för att medarbetarna ska kunna vara med i facket. Hur många medarbetare som jobbar här och på andra ställen som faktiskt är med i facket, ja, det har jag ingen aning om och ska inte heller ha. Det är ju en information som man har rätt att hålla mellan sig själv och facket. Men när strejken kommer, då kommer du att behöva lägga ner ditt arbete. Och i normala fall så är det någonstans där man sen börjar medla. Och för det är ju ett problem när medarbetare lägger ner sina arbeten. Men jag var ändå lite nyfiken så här. För att jag har ju vissa relationer med Tesla. Pressrelationer med Tesla är ganska ensidigt. De svarar när de har lust och absolut inte när de inte har lust. Ställer du svåra frågor så får du heller inga svar. Så jag var ju tvungen att ställa då frågan till just IF Metall så här, men vad händer om Tesla bestämmer sig för att helt enkelt, vi låter andra människor göra dessa arbetsuppgifter? Den frågan, den var nästan lite absurd, kändes det som. Jag fick de vibbarna, nästan lite absurd. Och för det gör man ju inte. Man bryter ju inte mot de här överenskommelserna som man någonstans ändå har redan sedan 30-talet. Arbetsmarknadens parter, man hedrar de överenskommelser man har. De står inte skrivet i lag, det är liksom inte olagligt att
och strejkbryta då, som det ju faktiskt handlar om när du ersätter strejkande personal med annat. Det dröjde dock inte många timmar innan den fackligt närstående tidningen Dagens Arbete visade upp interna skärmdumpar ifrån möten på Tesla. Där högsta chefen i Norden helt enkelt säger, som om det inte vore någonting, att ja, men det är klart vi ersätter de här platserna. Uppstår några problem så löser vi det. Ingen fara. Så vi ska ta ett snack med den journalisten som skrev de här artiklarna. Så Mikael Fernbo, du har ju faktiskt fått tag på Tesla och ställt lite frågor till dem. En av de få. De är ju notoriskt svåra att nå. Det är de ju. Och i detta så handlar det just om att du avslöjade det faktumet att de planerar ju ett strejkbryteri. Ja, omfattande. Över hela Sverige planerar de ju. Och det är intressant när man väl... Alltså så här, de vill de vill liksom bussa runt folk i landet och fylla upp platserna där folk strejkar helt enkelt och ta över de strejkandes arbete. Och när jag nu får tag på henne och kommunikationschefen Maria Lantz på Tesla Sverige, så bekräftar hon det. Ja, det är så vi tänker. Vi planerar ju liksom för att fylla upp platserna. Och då påpekar jag så här, men det är ju själva definitionen av strejkbryteri. Att utföra en strejkande arbetares arbete liksom. Då blir hon helt frågande och förstår inte ens, är det? Va? Får man inte ens flytta runt folk inom landets gränser? Hon tänkte väl att strejkbryteri är bara om man flyger in folk liksom. Utan vi får väl flytta runt inom landets gränser. Jag bara, jo, det är strejkbryteri. Är du helt säker på det? Och så vidare och så vidare. Och sen så ber hon få återkomma och lägga på luren. Så ja, det där vittnar om att de liksom inte bara är... Det är en nonchalant attityd på ett sätt. Alltså de har inte kunskap och verkar inte så speciellt intresserade av att skaffa sig kunskap om hur svensk arbetsmarknad fungerar. Det är liksom att man står lite över det. Nästan lite aningslöst att man blir förvånad. Jo, aningslöst. Men jag uppfattar också som nonchalant just. Att det är inte så viktigt. Vi är Tesla, lilla Sverige, har några regler. Vem bryr sig? Lite den, jaha, man får inte göra så. Får man inte, bara några dagar innan så avslöjade jag också att de har ju registrerat vilka som är med, försökt registrera då vilka som är med i facket och ska strejka och vilka som inte är med i facket. Vilket är olagligt i Sverige. Det strider mot GDPR. Fackmedlemskap är en så kallad känslig uppgift som sexuell läggning eller religiös övertygelse och sånt där som man inte får registrera helt enkelt. Det hade man gjort och det var också så här, ja, vi vill bara kolla vilka som ska strejka och inte så vi kan planera verksamheten. Det är liksom en aningslöshet som du säger, men också en nonchalans, en liksom känsla av att de står över sådana här små petitesser. Tesla menar ju att de har bättre villkor för sina medarbetare. Mm. Och du har själv tagit upp det i en artikel där du har intervjuat en anonymt som menar att riktigt så är inte fallet. Nej, det verkar ju inte så. Det är svårt att veta eftersom de är hemliga med exakt vad de betalar folk och så vidare. Men enligt facket som har försökt kartlägga det här så ligger ju lönerna inte ens över medel för branschen. Sen har man vissa aktieoptionsprogram och så vidare som kan gynna vissa. Jag vet inte exakt hur de är utformade. Men man har ju definitivt en lägre pension om man inte har kollektivavtal. För IF Metall har ju under många år förhandlat fram deltidspensionslösningar och olika typer av avsättningar. Sen har man en arbetstidsförkortning om man har kollektivavtal som man samlar ihop i en bank som man kan plocka ut i komp. Så det är lite sådana där fördelar som man har med kollektivavtal som då, och det är ju värt pengar också såklart. Tid är ju pengar så jag tror det är 20 000 om året eller något sånt där är värt eller något sånt där köttet. Så det, vad det verkar har man lite sämre villkor som Tesla-anställd. Du har rapporterat om de här frågorna i ett par år nu. Har du mött något liknande tidigare? Nej, inte i den här... Alltså när man möter något liknande är det ofta amerikanska företag. Om man ska hårdra det. Det kinesiska företag är också... Men det är bara helt galet. Då blir det som en kinesiska kommunistdiktaturbubbla i Sverige någonstans. Och de har helt vansinniga villkor och vansinniga arbetsmiljö och sådär. Men amerikanska är ju den här libertarianska synen att man är liksom vi är alla fria individer och här är vi
vi anställer bara de bästa av de bästa och det finns, vad ska vi med kollektivavtal till? Vi är ju bäst. Vad snackar, alltså sådär, det är liksom superindividualistiskt. Och, så vi har haft sådana exempel. Det finns ett företag nu uppe i Umeå, Cytiva heter de, som bioteknikföretag som bekämpar facket med näbbar och klor. Det är liksom union busting i Norrland, vilket är lite unheard av tidigare. Men, sen finns det ju kända exempel på svensk arbetsmarknad som när Toys R Us till exempel kom till Sverige. Då var det inte något kollektivavtal, det var liksom samma. Vi står över där, och Amazon har ju varit en stor fight med här nyligen. De bygger ju lager i Sverige och så här. Så att det kommer ofta från USA där man absolut inte har den här. Det är bara vissa sektorer som har där man har fackförbund egentligen som har något att säga till om i USA och vissa delar av landet. Men i generellt sett så förhärskar det är den här libertarianska sättet att se på saken. Kan du se att företagen hittar fördelar i kollektivavtal? Exempelvis fredsplikten är en ganska viktig del av det ju. Det kan man ju tycka att de borde se. Absolut. Vi har ju väldigt, väldigt få konfliktdagar i Sverige. Det är ju värre i USA till exempel. Så att jag menar att reglera arbetsmarknaden på det sätt som vi gör har ju gynnat Sverige, gynnat vår konkurrenskraft och så vidare. Det finns ju inte någon parameter som man egentligen kan se som har missgynnat det. Det är ju en väldigt framgångssaga, den svenska modellen. Men jag tror att det är mer en kulturell fråga. Det är väldigt främmande. För de vet inte vad är det här liksom? Varför ska vi gå med på någonting? Varför ska vi förhandla om saker med våra anställda? Jag är ju chef, jag bestämmer väl. Det känns bara främmande. Det är mest den grejen de liksom, min erfarenhet är det de känner känns konstigt liksom, att dela med sig av den makten som det faktiskt innebär. Och som på svenska arbetsmarknad. Så att de ser väl fördelarna. Det är många som har skrivit kollektivavtal till slut. Alla har ju gjort det till slut. Även Toys R Us och så vidare. Men det har alltid varit långa strider och det är också en pedagogisk utmaning ofta att förklara. Det här innebär inte att socialisering av alltså arbetarna tar inte över produktionen. Det är inte det handlar om. Det är ingen kommunism eller liksom, du vet den här kommunisträdslan som finns i USA liksom. Utan det här handlar bara om ett sätt att reglera villkoren. För grejen med Sverige är ju också att vi har ju ingen annan reglering. Alltså vi har inte minimilöner lagstadgade eller någonting sånt där. Så att vi har ju hållit all lagstiftning borta från det här området. Så när parterna ska komma överens, det är så liksom botten är ju oändlig i Sverige på något sätt. I USA har man ju massa lagar så du får inte betala dem för hur lite som helst. Så i Sverige kan man i princip betala folk hur lite som helst. Och alla försäkringar och så vidare, det ingår i den här kollektivavtalsmodellen. Vi har liksom flyttat över det till parterna helt. Det har man ju inte. Staten är inne i det där, politikerna är inne i det där i USA. Liksom. Så att det är den där pedagogiska utmaningen som facket ofta har att förklara det. Att vi har ingen annan modell helt enkelt. Det här är vår modell. 90% av liksom svenska arbetsmarknaden har ju kollektivavtal. Så det är ju extremt högt liksom, internationellt. Vi tackar då Mikael Fernbo, journalist på Dagens Arbete, för detta. Länkar till dessa artiklar och även kommande ligger i beskrivningen. Nu är ju frågan, hur tacklar då fackförbundet IF Metall strejkbryteri? Det är inte olagligt. Det är bara någonting man inte gör baserat på då överenskommelser från 30-talet på hur arbetsmarknadens parter ska behandla varandra. Jo, då har vi ju sympatistrejker och tillhörande blockader. För minns ni när jag sa att vi inte längre hämtade bilarna där borta hos Tesla? Nej, nu är det så långt ifrån egentligen Tesla man kan komma i Malmös Frihamnen. Och här är det inte Teslas egna personal som jobbar. Här är det ett bolag som heter Access Logistics. Och visserligen är det ju så att man bara i undantagsfall behöver kontakta någon här när vi hämtar Tesla-bilarna. Vi kan bara plocka upp dem via appen. Identifiera oss att nu är det dags. Alla avtal är på plats, allting har skett digitalt på nätet. Och nu är det då alltså dags att plocka upp bilen. Vi trycker i appen och sen går vi in och kör iväg själv. Och endast i undantagsfall då behöver vi hjälp av personen som sitter i buren där borta. Men Access Logistics måste köra ut dem hit och
parkera de här. Då lägger helt enkelt de fackliga organisationerna gemensamt sympatistrejker mot just Access Logistics och motsvarande då i de andra hamnarna. Och även verkstad, alltså bolaget verkstad som också servar Teslor då, eller reparerar dem snarare. Teslor servar vi inte på det sättet, men reparera. Det som blockeringen då av arbetsuppgifter säger är att Access får köra ut vilka andra bilar som helst. Verkstad får reparera vilka andra bilar de vill, men inte Tesla-bilar. Därmed så kommer det här trappas upp på fredagen den 3 november drar detta igång. Så fram tills dess så kommer eventuellt hanteringen av att hämta nya bilar här. Det brukar stå uppladdat här när man kommer och ska hämta dem. Det kommer kunna fungera, men från och med 3 november så är det då kört. Och då kommer ju säkert Teslas svar på det. Det är ett kreativt bolag så att man vet inte på vilket sätt de kommer lösa det. Ja, men då kommer facket i sin tur då trappa upp nästa blockad och nästa sympatistrejk. Transporter är en sån klassisk grej. Alltså det vill säga att Transportarbetarförbundet tar ut de som transporterar reservdelar eller vad det nu kan vara till verkstäderna. Och så kan det fortsätta, och till exempel Unionen då som också har försökt skapa ett kollektivavtal med tjänstemän och tjänstekvinnor på Tesla. Kan de gå med, sympatistrejka och helt enkelt ta ut sina medlemmar i strejk då så att administrationen inte fungerar. Till slut så är man väl nere på lönekörningar eller någonting, vad vet jag. Det är så här konflikten kommer att se ut, tror jag. Varför tror jag det kommer gå så långt? Jo, för att här har vi 2 stycken organisationer som inte kan förlora. För IF Metall drar inte igång det här lättvindigt. De är inget särskilt strejkälskande förbund på det här sättet. Av den naturliga anledningen att kollektivavtalsanslutningen är skyhög inom industrin och medlemsantalet lika så. Otroligt, bara genom att finnas är de otroligt mäktiga då. Skulle de dra sig tillbaka, skulle de förlora en sån här kamp, så skulle ju det, man pratar om ringar på vattnet, jag ska säga nästan flodvågsmässigt, skulle ju då den svenska modellen helt enkelt, det luckras upp på hur man ser på de här kollektivavtalen, så det finns inte på kartan. Tesla å andra sidan, det är ett bolag som inte heller kommer ge upp särskilt lättvindigt eller kommer alls ge upp kanske. Det handlar inte bara om Sverige, man pratar med lilla Sverige med sin 1% marknadsandel eller totalbilar sålda från Tesla. Men det handlar ju om så himla mycket mer. Det handlar ju om hur Tesla agerar i andra länder. Framförallt handlar det om Tyskland och bilfabriken i Berlin då, där de tillverkar just denna Tesla Model Y. För tyskarna är naturligtvis lika intresserade av att skapa kollektivavtal som vi i Sverige. Men där är det marknaden som är gigantisk och jätteviktig. Och därifrån sen så kommer det liksom kunna också som ringar på vattnet ta sig över till USA då. Där det finns en stor bilstrejk i dagsläget hos de traditionella biltillverkarna. Så om man då kollar lite på strategierna sådär, det här pusslet som ska läggas då. Ja, Teslas verktyg är ju då strejkbryteri, något som ju är otroligt fult och som i sin tur kommer att skapa en kämparanda tror jag hos även tjänstemannaförbundet Unionen som jag inte tror det. Jag tror att inte det faktiskt har i sig fram tills det verkligen behövs nu, och nu behövs det nu. Och naturligtvis industrifacken och egentligen alla fackförbund kommer ju enas om detta. Nu ska den svenska modellen försvaras. Tesla å sin sida, de är ju enormt ensamma. De har ju ingen på sin sida. Om vi kollar på de traditionella biltillverkarna här i Sverige, så de har ju inte heller något intresse av att liksom på något sätt stödja Tesla. Hur nu det skulle gå till genom kanske liksom utspel i media och sånt. Nej, de är ju otroligt trötta på ett bolag som bara äter marknadsandelar. Och det är ju inte bara att när Tesla Model Y är förhållandevis billig att tillverka med kanske inte alltid samma kvalitet på vissa delar då traditionellt sett. Men också att den saknar mycket komponenter som andra biltillverkare har, såsom parkeringssensorer, radar för adaptiv farthållare. Allting går via kameran då, på gott och ont. Prenumerera för recensioner av denna bilen för övrigt, på tal om gott och ont. Det handlar inte bara om att man minskar antal komponenter och bygger billiga bilar. Det handlar ju också om att man helt enkelt då, som vi kunde höra härifrån dagens arbete, en viss dumpning av lönemässigt kanske inte, men liksom villkorsmässigt, medan då Tesla erbjuder generösa, som de menar, aktiepaket då, men det kräver ju att aktien går upp och inte ner istället. Så
Tesla har inga vänner i detta. Och Tesla kan inte heller förlora. Så vad det här slutar, det vet jag inte. Prenumerera på den här kanalen för uppföljning i det här. Och ge gärna en tumme upp om du tyckte det var intressant. Kommentera, ställ frågor. Har jag missat någonting? Hade jag fel i någonting tyckte du? Bara skriv så håller vi dialogen där. Så med det hörs vi och syns vi.